Afrika. Det är mer mytomspunnen tror jag än vad vi kan. Du sa någonstans, eller du citerade någon UD-tjänsteman som sa att det är bolibompa-nivå på svenskarnas Afrikakunskap. Det är inte positivt. Det är sant att vår kunskapsbild ligger efter. Och det var därför som jag har rest och också skrivit den här boken. För att jag också idkat självkritik. Det är jag och andra journalister som har haft ett enormt krisfokus när vi har rest i Afrika i 40 år. Så vi missade faktiskt den här ekonomiska miraklet som nu pågår på den afrikanska kontinenten. I boken skrev de om fiskare som smsar till hamnen för att kolla upp var får de bäst pris på den singalesiska torsken, eller vad det nu var för någonting. Ja. Men på tal om digital teknik som jag talat här under kvällen. Ja, alltså för 10 år sedan så var det nästan ingen som hade mobiltelefon i Afrika. Och nu pratar jag söder om Sahara bara. Idag är det 70% av alla afrikaner som har mobiler. Och jag skulle vilja påstå att ingenstans i världen har mobiler revolutionerat livet som just i Afrika. Där man har väldigt dålig infrastruktur, vägar. Men med mobilen kan du sälja dina grejer. När man reser, taxichauffören han ger ett visitkort. Här har du mitt mobilnummer, ring mig när du behöver åka bil nästa gång. Det är till och med så att folk, de riktigt fattiga, de har hellre krediter på mobilen än ett mål mat när man undersöker. För har du mobilen, då kan du göra business. Vi hade en gäst runt hemma, måste jag berätta, för en höstas. Beatrice från Tanzania. Mm. 25% av hennes affärer, alltså hennes ekonomi var på mobilen. Hennes pappa var apotekare, han tjänade hälften av sitt kapital på att fungera som bankomat. Det här är kanske dåliga nyheter för er, men afrikanerna de ligger före oss och de hoppar över det här med bankkonton. Men det är inget dåligt alls. Vi har inga bankkonton, eller hoppa över dem, ja det är bra. Man får sin lön i mobilen, de har till och med uppfunnit en särskild valuta, en pesa, så att om jag köper din gamla cykel så betalar jag dig via mobilen. Ja. Det är häftigt. Men de här unga nu som förändrar afrikanska ekonomin, samhället, synsättet, har de orkat kunna liksom flytta alla gamla traditioner, alla gamla gubbar, det är mest gubbar som sitter fast, och gummor och mogabar och sådana där? Alltså många av de här gamla bizarra ledarna som vi minns, det finns ju några kvar, Mugabe som du nämnde, de är på väg ut, the big old men. Och det är just den unga generationen som driver på. Det är en generationsväxling som sker nu bland afrikanska ledare, och de är yngre och de är välutbildade och de vet att enda sättet att säkra demokratisering, fred, det är ekonomisk tillväxt. De är oerhört fokuserade på det här, och de unga, alltså varenda tjej och kille i den mest avlägsna by har tack vare sin mobil, Facebook, koll på vad det goda livet är för någonting. Och de tänker inte låta några gamla gubbstruttar stå i vägen för det. Så att det finns en hunger, en målmedvetenhet. Men den här spänningen du talar om, kan inte det slå över någon slags revolution och tråkigheter? Jag tänkte på, du nämnde att det fanns en skola för 600 elever, men det var två. Nej, hur många var det? 25 000? Nej, du tänker på, senast så var jag i Gabon och där har de ett universitet som är byggt för 600 studenter, men det går 20 000 studenter där. Det kan så man de får inte plats, får inte plats i biblioteket och klassrummen. Det som är positivt, och det är här då medias bild tyvärr har gjort att ni har en något föråldrad bild. När man gör SIFO-mätningar och frågar svenskarna, hur många tror du kan läsa i Tanzania? Då svarar folk, ja, 20%. Rätt svar är 80%. På 40 år så har skolnärvaron gått upp till i snitt 80% på hela den afrikanska kontinenten. Så nu vill ju de till universiteten, och det är där afrikanska ledare har en av sina många utmaningar, för att universiteten är i riktigt dåligt skick. Så om vi ska tala om privata universitet, så kanske där vi skulle exportera någonting. Både privata universitet och också sjukvård. Därför att Afrika blir allt friskare. Barnadödligheten, mödradödligheten är på väg ner. Allt färre får malaria. Allt färre får HIV/AIDS. Nu börjar de istället få våra välfärdssjukdomar därför att de lever längre. Och lever man längre, vad händer då? Ja, då får man diabetes, man får högt blodtryck, man får cancer. Så där finns det behov av helt nya sjukvårdslösningar. Men jag tänker på mina ungdomar hemma. De har ett tålamod som sträcker sig till 7 sekunder ungefär. Det tror jag inte på. Ja, men jag förstår vad jag menar. Nej. En kontinent med så många människor som vill så mycket. Hur lång tid kommer det ta innan det verkligen
det slår igenom, vi märker det här. Men nu pratar vi om 48 länder söder om Sahara, ja, där 22 länder nu är medelinkomstländer. Och jag tror att vi måste vänja oss vid att vi kan inte prata i generella termer om den afrikanska kontinenten. Namibia till exempel fick i den senaste mätningen bättre poäng än Belgien när det gäller pressfrihet. Rwanda har lägre korruptionstal än Grekland. Ja, men det säger inte så mycket. Jag skojar. Vad det säger är att vi kan inte längre luta oss tillbaka. Är det någonting som jag har blivit helt övertygad av under alla mina resor, det är att vi behöver Afrika mycket mer än de behöver oss nu. Ja, ja, absolut. Herr Rosling var här för ett år sedan och sa att när som helst kommer afrikanska turister hit och kommer bidra mycket till vår ekonomi. Så vi måste vara snälla mot afrikanerna. Så. Ja, framförallt ska vi sluta att ha dem som en projektionsyta för hur vi tycker att det goda samhället ska se ut. De är jättetrötta på alla vita förståsigpåare som åker runt och talar om. För de lutar sig tillbaka och säger, tja, det går så där i Europa. Vi vill nog inte längre ha råd av er, men vi vill gärna samarbeta. Vi vill ha kunskapsutbyte, erfarenhetsutbyte. Det vill man ha. Och när du åker runt och reser många med länderna, vad känner du, det här borde vi ta med oss hem till Sverige? Alltså, vad kan vi, förutom det här med valutan som var digital valuta på telefon, det verkar bra. Men någonting mer du känner att det här borde verkligen lära oss? Det finns ju väldigt mycket kulturellt och jag tror alla ni som har varit i afrikanska länder, det finns en närhet, en närvaro, en livsglädje som är på många ställen fantastisk trots stora umbäranden. För vi ska komma ihåg att den här utvecklingen sker ju från låga nivåer. 18 länder har börs- och aktiehandel idag i Afrika. Men senast jag kollade så motsvarade omsättningen på alla aktier i Afrika var lika stor som den danska börsen. Så att det är från väldigt låga nivåer. Men 7 av världens 10 snabbast växande ekonomier ligger i Afrika söder om Sahara idag. Och där är det inte Sverige jag möter när jag reser runt, utan det är kineser, det är turkar, det är Brasilien. Både Turkiet och Brasilien har öppnat 22 ambassader i afrikanska länder senaste året, medan vi i Sverige stänger ambassader. Du, men det är inte bara Trelleborg som har missat Afrika, det är flera svenska bolag som också inte talar om det åtminstone. Det är inte vi som är först i ledet, om jag ska säga nej. Men jag tror att det håller på att förändras. Annars är ju Sverige en exportland. Man tycker att vi borde vara med här. Nej, du upplever inte det när du är ute och reser till olika länder. Det är klart att många svenska företag är på platsen länge. Alltså stora svenska företag som Skandia och ABB och så. Men framförallt inom grön teknik har vi väldigt många duktiga gröna entreprenörer som har chanser med smarta tekniklösningar. Nej, med tanke på att det är 1 miljard människor så är det inte så mycket. Och en växande medelklass. Och de efterfrågar hygienprodukter, de vill ha bättre livsmedel, de vill ha coola kläder. Det är flera svenska företag nu som börjar sy upp kläder där Stadium, Hennes & Mauritz, Kappahl är på väg in i den afrikanska marknaden. MTG talade tidigare om att de är runt, så det finns några som öppet talar om det. Ja, mobilindustrin har ju varit snabbt in. Gabon har du själv talat om som ett Schweiz. Ja, men är det mycket berg där eller goda ostar? Nej, men jag var i Gabon och jag vet inte hur många av er som har talat om Gabon. Jag hade knappt gjort det. Och när jag kommer dit så upptäcker jag, det ligger i Västafrika, att de har sedan de blev fria från fransmännen 1960 inte haft ett krig, inte haft en konflikt, inte ens en lågkonjunktur. Då åker vi journalister inte dit, eller hur? Därför vet vi ingenting om Gabon. Så att jag blev chockad när jag kom dit och upptäckte att det var ett land som har en medelinkomst som ligger 4 gånger över snittet i Afrika. Vägarna var hela, inga tiggare på gatorna och framför allt också en unik natur. Jag tror att Gabon, det är min spaning, är ett kommande turistland. För där fanns det skogselefanter och gorillor och djuren var inte avskjutna, djungeln var inte nerhuggen. Ett udda köptips för den här kvällen. Åk till Gabon. Jättebra. Tack så jättemycket, tack, Erika. Tack. Ja, intressant det här med det Afrikas stor fantastiska framtid. Nästa person som kommer hit nu vet ganska mycket om Afrika, är engagerad i många företag som är engagerade i Afrika. Det är en person som är inblandad i väldigt många av de här gruv- och energibolagen som har varit riktigt heta på Stockholmsbörsen senaste tiden. Vi har också en del bolag som har varit mindre heta som har haft väldiga problem, och då måste vi passa på nämligen att fråga vår gäst vad de gör som inte andra har gjort eftersom de har klarat sig undan alla problem.
Varmt välkommen, Lukas Lundin.